Okej, vi ska titta lite på ljusets brytning, ljusets hastighet i olika material. Jag har framför mig en plastbehållare som är tom. Eller ja, det är luft i den. Och en ganska stark laserstråle. Och när jag lyser med laserstrålen igenom så ser ni en del reflekteras ju i plasten, men mycket går ju rakt igenom beroende på vilken vinkel. Om jag har den rakt här så går den bara rakt igenom. Ingen skillnad, ljuset har nästan samma hastighet hela vägen. Det är lite grann skillnad i plasten här. Men det jag ska göra nu är att jag fyller upp den här med vatten. Då vill jag att ni tittar vad som händer när jag fyller i vattnet med ljusstrålen. Och vatten är optiskt tätare än luft. Och det som ni kanske lägger märke till är att ljusstrålen bryts. Och det beror på att den ändrar hastighet när den går in i vatten. Vi tittar lite mer på ljusets hastighet i olika material. Och här har jag en plastbit. Det är optiskt tätare än luft. Och om jag lägger den framför laserstrålen så ser vi i princip ingen skillnad. För den går rakt in. Och den går rakt igenom här. Den saktar in men den kommer inte brytas för det är ingen vinkel. Men om jag däremot vinklar plastbiten lite grann. Då ser vi en del reflekteras, men titta på strålen i plastbiten. Vi ser att den bryts för att ljuset ändrar hastighet. Plast är optiskt tätare så jag kan alltså böja min ljusstråle så här. Eller bryta den med hjälp av ett optiskt tätare material. Sista videon för idag och det handlar om fiberoptik. Till det kan jag använda mig av två plastklumpar. En fiberoptisk kabel är betydligt tunnare, det är en sån här liten lätt. Men det är ju svårare att visa och filma samtidigt. Så jag tänker bara demonstrera vad händer om jag lägger de här så att det blir som en kabel efter varandra. Och jag låter ljuset gå in. Om jag flyttar kameran lite bort så ser ni nu att ljuset bryts. Det går liksom inte ut ur plasten här utan det studsar fram och kommer ut i kortändan här. Och det fungerar bara för att plast är optiskt tätare och luften utanför är tunnare. Då blir det totalreflektion i en viss vinkel. Om jag vinklar för mycket så kommer ljuset inte studsa i fiber. Men om jag har en bra vinkel så får jag en reflektion och ljuset kommer gå hela vägen genom fiber utan att tränga ut ur fibern. Den stannar där. Jag kan visa det här med optiskt tätare och tunnare material genom att göra samma kabel i luft. Och då kommer det inte gå. Så nu tänker ni er istället att kabeln är den här luftpassagen här. Och nu är det tätare på utsidan. Och så ska jag försöka då med hjälp av den här vinkeln. Och ni ser att i princip allt laserljus bryts in och ut här. Det följer alltså inte fibern. Om den är av luft, den måste vara tätare, från tätare till tunnare material för att totalreflektion ska ske och ljusstrålen komma ut i andra änden. Sista videon om totalreflektion. Jag har min laser. Jag har ett plastprisma kan man väl kalla det för. Jag sätter igång lasern och ni ser att laserstrålen går in. Den totalreflekteras här på kanten. Studsar upp, totalreflekteras igen och studsar tillbaka. Det här är exempel på totalreflektion. Jag kan testa att köra fler ljusstrålar för att det blir inte lika enkelt att se. Får det här gyttet men ingen laser går ut. Allting studsar.